Og så har vi har nu fått vi har fått rullebånd. To styck. Det är kämpegöj, för det är en nyhet. Vi har haft rulletrapp, det har vi haft ganska länge, men nu har vi fått sådana rullebånd. Och då måste de uppgradera vagnen. De måste hulla ut hjulet. Har känt det? För att låsa sig fast. För det är ett jävla stort problem. Att folk kommer lite för mycket varor, ställt sig på rullebånd och bara sejlte ner. Och folk omkom ju i tusentals. Helt märkligt, sant? För nu låser de sig fast i sig jävla hjulet. Sant? Jag ser att folk kommer. Och så ska de försöka inte se dum ut. Jag ska nog spara 3 minuter hvis det bara klart. Pressa den jävla vagnen, så har du brukt längre tid på att pressa den bara vänta. Och så här förleden det var handlet, så kommer det alltså en dame med full handelvagn i ett helvetes tempo mot att rullebåndet. Jag tänker med mig själv, detta ska jag se. Så jag börjar lägga liksom bilder upp i huvudet, sant, på hur det här kommer att utveckla sig. Och det ser väldigt gøy, det är akkurat det jag har tänkt, det sker. I det hon träffar detta bånet så är det in i vagnen, upp på vagnen, dunk. Det sista dunket det var huvudet, sant. Och jag lo, alla lo, vi lo så vi grein, det var kjempemorsomt. Men det hjälpte ju till då. Det var trots allt min kone, så liksom.